Damn. Klockan är 02:40 nu. Nu ska jag boysen ha lite, vi ska ha lite lunch här klockan 3 på natten. Idag ska vi övernatta på ett gym. Idag ska jag alltså övernatta med mina tre polare på Sport och Fitness gymmet här i Väsby. Vi kommer alltså göra lite utmaningar, lite roliga grejer och i slutet kommer komma en giveaway, så stanna till slutet. Så nu kör vi. Let's go. Okej, det är dags för att köpa lite goda grejer. Vad tänker vi, Alex? Vad tänker vi? Nudlar är fan lätt att damma. Det är bara att smacka på massa. Men frågan är, ska jag också ta nudlar? Jag vet. Vi kör 0-5. Om du, den siffran är den så kommer jag ta nudlar. Okay? 1, 2, 3, 2. Nej, vad så då? 1, 2, 3, 4. Den. Okej. Okay. Den och den. Okej, okay, det här är bra för hela käket. Det tog vegetarisk, beef flavor, chicken flavor. Så in gång i talan vilken er favoritnudelsmak är. Min är fan beef. Smack, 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 smack. Vi har köpt våra grejer, nu vi ska till gymmet. Det har varit nudlar, det har varit Karins lasagne. Så man håller sig fan länge på det, tänker jag. Då är vi här på gymmet, Sport och Fitness i Upplands Väsby. Och nu ska vi gymma med boysen. Vad fan gör ni, grabbar? Okej, det är dags för den första utmaningen. Så dags för första utmaningen. Utmaning nummer 1 går till så här. Adam och Alexander ska alltså bygga varsin säng av gymmaterialet som finns här. Den av dem som bygger bäst säng, och jag kommer alltså betygsätta sängen. Den som bygger liksom den bästa och skönaste sängen, reklam. Den vinner alltså en NATO-mössa. NATO-mössorna finns just nu utan att ni vill köpa NATO.se. Ni får också rösta i kommentarerna vem ni tycker är bäst. Men nu kör vi igång. Let's go! Nu är det dags för sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Aj. Okej. 2-0 till Alexander. 2-0, 2-0. Sten, sax, påse. Fuck. Sten, sax, påse. 2-2. Tobbe. Okej, sista. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Okej, vem ska börja tävlingen? Okej, jag tänker så här då. Börjar man, då kanske man har lite så här övertaget. Jag vill ändå låta Alexander börja för att ge lite en chans liksom. För jag vet att jag kommer vinna, men det känns bra att ge en chans i det här spelet. Damn. Välkommen in, Alexander! Välkommen in, Adria! Ja, men jag tycker det känns bra alltså. Jag menar, jag tror inte Adam kan toppa min säng alltså. Hur känns det att tävla sist i tävlingen? Men jag skulle väl ändå säga sist men inte minst, så att säga. Ja, det var så jag skulle uttrycka mig. Har du någon taktik när du går in i tävlingen? Ja, alltså jag går ju mycket på bekvämlighet idag, känner jag liksom. Det är viktigt att den här ska vara skön för dig liksom. Så jag siktar väl på något lite så här hängmatta-aktigt. Jo, men jag känner så att en säng ska vara så bekväm som möjligt och ska kunna ha möjligheter till att göra så mycket som möjligt. Till exempel, dagens samhälle så har vi sängar som går upp och ner, så kanske något liknande. Sist men inte minst, kommer du vinna? Ja, det är klart. Jag ska ha den där Nathan-mössan alltså. Självklart, inte så fråga. Det är lätt. Båda tävlarna kommer alltså få 5 minuter. Så vi startar en timer. 3, 2, 1, kör. Okej. Som jag sa, jag tänker på lite hängmatta va? Mer band. Lite gröna band. Måste fylla ut det. Har du gått? Okej. Kör. Tre mattor. Lite extra bekvämlighet. Vi inte har en säng utan en kudde. Här har vi en riktigt skön kudde. Varför lite mer bekvämlighet?
Den här sidan är lite skönare liksom, så att du känner att du kan lägga ut benen lite. Chilla på samma grej. Så här. Jävlar, det här blir skitbra. Ni tar mössan. Bam, bäddat, fint, klart. Jag är klar. Då är det test av Alexanders säng. Oh my god. Det är så här. Bra. Fast den är väldigt skön. Jag känner ju så här, den är jätteskön. Den är verkligen väldigt skön. Lite hårt vid nacken är det ju. Men jag har lite nackproblem, så att där satt den. Tänk om du gör så här då. Nämen, oj. Ja, jo, men det har varit lite skönare. Det enda jag tänker på, det är säkerheten. Nej då. Som liksom, jag kan ramla av här. Men jag har den här i åtanke, eller jag liksom, det här var nice. Men jag återkommer med resultat sen. Så nu tar vi in vår nästa deltagare! Tiden du kommer på det är alltså 5 minuter. Okej. Okay. 2, 1, kör! Fan. Fan, ta ett gäng sån här. Så jag lägger ut dem lite fint, känner jag. Raggen är ganska lång, så sänger man kör lite dubbelt. Perfekt, 2 till. Det var exakt det vi behövde. De här 2. Så. Sen att ta den här direkt. Hur mycket tid har jag kvar? 3 minuter. Okej. Okay. Så har man den. Där får bli det fint, Raggen. Lägger den här. Lägger den. Här. Sen har vi filten här. Och där har vi det klart. All right. Nu ska vi testa Adrians säng. Så här då. Du kan komma lite närmare. Det Alexander gjorde fel, det var att hans säkerhet var bajs. Alltså säkerheten var dålig. Jag hade kunnat ramla av när som... Okej, vänta lite. Jag hade kunnat ramla av när som helst. Redan nu ska jag säga att Alexanders säng var lite skönare. För att han hade såna här plaska in. Men... här riskerar jag inte få ont. Jag känner att säkerheten är typ det viktigaste. Och jag tycker det här inte var så dumt. Ja, det är lite hårt. Okej, vet ni vad hörni? Jag tror vi har en vinnare. Vi kallar in andra deltagaren och så avslöjar vi vem som är vinnare. Let's go! Deltagarna! Kom in. Jag tyckte att ni båda gjorde ett jättebra jobb. En sänga var den skönare liksom den andra. Den andra hade liksom inte lika mycket säkerhet. Så att, men motivation, vad fan är det? Motivationen lyder, nej vad heter det? När man ska, ja, motivationen lyder. Den sängen som vann kanske inte hade den skönaste sängen, men jag känner att säkerheten, den ligger varmt om hjärtat. Och man vill, när man sover vill man inte göra illa sig. Man vill liksom softa, ligga skönt. Man behöver inte liksom ha mardröm att man ska råka lamma ner. Därför är vinnaren Adrian! Varför Adrian vann? Alexander hade en skönare säng. Han hade en skönare säng. Men Adrians var snäppet lite oskönare. Men säkerheten var där, jag låg på golvet. Jag hade kunnat rulla höger, då stoppar han mig. Hade rullat vänster, då stoppar han mig. Alexander, din säng hade jag kunnat ramlat av. Det är riggat. Lätt. Det är riggat. Så att vinnaren av första tävlingen är Adrian. Men... okej, det är dags hörni, det är dags för lite snacks. Klockan är 01:54. Så att nu kör vi lite snack time. Let's go boys. Okej, klockan är 02:41 nu. Nu har boysen springt igen sig. Så jag är helt själv på gymmet. Jag har ingen aning var med. Det här är läskigt alltså, nu ska jag hitta dem. Ej! Okej, klockan är typ 3. Vi börjar bli trötta. Men vi ska klämma lite mat, tänker jag. Vi ska klämma lite käk alltså. Skriv i kommentarerna vad ni tycker om Karins lasagne. Jag tycker den är riktigt banger. Nu kör vi en Karins lasagne. Klockan är, vad är klockan då? Den är typ ish 3, jag vet inte fan. Viktigt att jag håller dem här. Nu ska jag och boysen ha lite, vi ska ha lite lunch här på klockan 3. På natten. Jag borde komma och gymma här. Riktigt nice. Sport Fitness i Upplands Väsby. Klockan är just nu 03:02. Men vi drar en timer. Och så får vi vänta. Okej, nu är den klar. Vi kör så här. Oj, så. Oj, jävlar. Den heter. Så kom och filma. Kolla nära.
Man ser inte mycket nu, men alltså... Den är helt... Åh! Oh, den var het. Okej, vi måste göra ett taste test. Vi ska städa här. Allihopa städer efter ni har gjort saker. Visa respekt, liksom. Jag kommer typ inte äta lite... Vänta här. Oh! 5 av 5 Jim Rasmus. Woohoo! Okej, nu ska vi köra en taste test på en Karins lasagne. Jag vet redan att den här är helt galen och jag testade den nyss, men alltså jag vet alltså det här är grejer. Den är så varm så jag vågar typ inte ta någonting. Men vi tar sådär. Den var riktigt nice. 0 till 10. 10. Men vi ska käka lite nu. Han håller på att göra lite lasagne. Och sen, jag vet inte, vi kör några fler utmaningar. Sånt där, klockan är just nu, ja, samma som då för 10 minuter sedan. 03:10. Så att, ja. Nu äter vi. Okej, klockan är just nu 04:39. Det rullar in lite folk nu, så vi tänkte slagga här i omklädningsrummet. Vi har med oss här filt och sånt. Så vi ser om det kommer någon sen. Flytta på dig! Nej, hörni, vi ska hoppa in i duschen nu för att få lite energi. Klockan är 16:30. Damn, alltså. Men fortsätt att gå hända på gymmet, alltså. Okej, nu har vi duschat. Så... Håret är blött. Klockan är liksom 5 nu. Så jag vet inte, jag funderar på att ta en kaffe eller något. Här kommer kingen. Jag vet inte, han drog. Vad du säga? Vad är just nu? Vad betygsätter du hela den här charaden? Riktigt bra start på sportlovet. Riktigt kul. Riktigt härligt. Kul och... Juma. Vad betygsätter du det här kalaset just nu? När klockan är 5? Jo, men... Kul. Trött. Men skönt med en vinst. Ja just det, han vann på Karajama plus han vann en. Det var ju enkel. Vad tycker du om ditt pris som du har på huvudet? Fantastiskt. Finns väl inget bättre. Var kan man få tag på den? Nathan.se. Kommer sköna drops, vänta bara. Det kommer. Okej, nu vi ska planera lite saker vad vi ska göra. Nu är det dags för århundrandets curl-tävling mellan... Alexander! Och Adrian! Jag vill ha en fair curl-tävling, okej? Okay? Okej, okay, vem kommer vinna? Alex, kommer du vinna? Klart jag kommer. Han säger att han klart han kommer vinna. Vad säger du, Adrian? Vi alla vet vad som hände förra gången. Lyssna. Jag är aldrig om ett misstag 2 gånger. Damn, han la den. Okej, okay, nu är det dags. Nu ser vi vem som vinner curl-tävlingen 2024. Adrian börjar med 12,5. Ja. Och han failar. Adrian är vinnaren! Ja. 22,5. Ja. Yeah. Alexander slut på 22,5. Jarro! 26,5. Okej, okay, det är godkänt, Alexanders tur. Ja, det är godkänt. Adrian på 32,5. Ja, och där slutar vi tävlingen. Adrian förlorar, Alexander är vinnaren. Adrian på 32,5. Okej, det här kan vara avgörande. Alexander på 32,5. Du har det. Tryck. 36,5 på Adrian. Okej, 36,5, let's go. Känner att det behövs att byta mössa för det här. Faktiskt. Damn, och vad är det för mössa? Det är Nathan. Där alltså, nej. Pressa. Ner och sen upp. No way. Det är Nathan-mössan. Det är Nathan-mössan. Damn, oh shit. Okej, då man take over med Nathan-mössan. Och vad ny den kändes. Ja, det är Nathan-mössan. Nej, det är Nathan-mössan. Vill ni också vara så här bra på... Jag menar curls, förlåt. Och sen så ska du in på Nathan.se, köpa en mössa, köpa det som kommer näst. Ni vet redan vart. Kom igen nu, Ragge. Kom igen. Bort med filter. Kom igen nu. Okej, boys and girls, klockan är 05:41 och vi tänkte röra oss hemåt. Det har varit en riktigt jäkla sjuk natt. Nu liksom folk här filmar, det är folk här nu.
Det här, folket som är här nu, det är riktiga Jim Grimes alltså. Han till och med, alltså, ett helt platt efter. Kom igen då, kom igen! Kör! Bra, fortsätt, du har det. Hjälper dig. Folket, vi ska då hem nu, jag vet inte om jag kör outro nu eller inte. Men nu ska vi tagga till bussen. Vi måste springa bussen om 10 minuter. Hoppa på, det är bra. Nej, vi måste tagga. Wow. Vi sitter på bussen nu på väg hem. Vad känner du? Jag känner mig lite trött, men ändå pigg. Nu ska vi hem till mig, göra musik. Det piggar upp. Vad känner du, Adrian? Vadå, vad händer?